spelar då, det är ju jag gjorde ett personal. Det kostar 300 kronor att vara medlem i Sveriges finaste idrottsmuseum. Det kan ni passa på att lösa idag, så tar ni några av de andra böckerna med er som vi också producerar med er hem. Men det kan vi återkomma till. Och det är några av våra förenings stora arbetsmyror som har gjort den här boken. Och de sitter där. Det är redaktionen, mina damer och herrar. Det är Hasse Sjöström.
Kjell Olofsson. Det är Lars-Göran Skog. Det är Lars-Ulla Andersson. Och det är Christer Lind. När boken kom på pallar här så fick jag den första för jag skulle förbereda mig för detta. Så jag har läst och lagt in så här liksom, viktiga sidor. Sen hade en speciell bok detta. Jag funderade när jag läste vad man fick för upplevelse. Man kan känna ungefär så här. Det är som att sitta vid en lägereld där det sprakar i mitten. Och man ser flammor. Och så slocknar det lite och så ser man flammor. Och så sitter det ett stort gäng runt omkring och berättar historier om lägerelden. Och så går det så och så kan jag berätta detta. Därför boken är... Den är inte direkt kronologisk i det hänseendet att den förflyttar sig som en satellit bland planeter. Och det är väldigt spännande att sitta med vid den lägerelden och hålla i den här boken. Så det kommer ni att få mycket glädje av när ni kommer dit och läser den. Mannen som plötsligt utan att någon kunde förstå det satt på hedersläktaren vid VM-finalen 78. Som arrangerar Pelés övergång till amerikansk fotboll. Som startar bordtennisklubbar på Österlen. Ja, listan kan göras hur lång som helst. Många har en relation och det kommer vi också att höra. Men jag kommer att gå runt om en liten stund och prata med några som medverkar i boken. Vi kommer att se en liten kort film om en tv-intervju som Ken har gjort med kring Börje Dans. Ungefär så ser eftermiddagen ut. Och vi ska börja med mannen, myten, legenden, Hasse Sjöström, redaktör för detta, som vi överlämnar ordet till. Tack. Ja, det är, man skulle kunna tala om ett maratonlopp, men det har inte gått i ett svep. Och det är nämligen 27 år sedan vi startade på den här delen. Då fick vi en invit ut och började. Han skulle vara med i ett program där i Malmö, med Lasse Holmqvist. Jag tror det heter Mot sommarnatten eller något liknande. Och då passade han på att bjuda in mig och Ken och en förläggare här i staden till Lund på ett hotell och vi drog upp riktlinjer. Men Ken gick hem och började skriva direkt så att inledningen i den här boken är två tredjedelar av det samtalet som skedde den kvällen. Men sen, det är inte förlaget på hugget och det hände ingenting. Så att vi skrev inte mer, eller rättare sagt, Krens skrev inte mer, men vi samlade på oss en massa grejer under resans gång fram till 96 när Börje kom tillbaka och ville ha en utskrift då. Och då satte Ken igång och skrev 13 kapitel som vi räknar de första 50 sidorna i boken är som en självbiografi. Och sen gick det ju som det gick. Då var jag tvungen att åka till Brasilien och försöka få en transplantation, men det lyckades inte. Och 99, den 23 september, alltså på dagen 20 år sedan, dog han. Vad skulle vi göra med materialet? Vi hade många idéer att göra ett litet häfte och sånt här på efter 2000-talet. Och vi hade bodde med på att det var okej att ge ut det vi redan hade. Det var även kanske lite redaktionell ändring när det gällde tid och rum. Men ja, vi blev inte riktigt säkra på vad vi skulle ta till mig. Men i mitten på 2016 så började jag att titta på att det är faktiskt 3 år sedan nu till 2019 när det är 20 års dödsdag för Börje. Vi kan göra en minnesbok. Det går ju inte bara med de kapitlen Ken redan hade skrivit. Utan vi var tvungna att hitta på lite mer.
Och därför blev det en massa intervjuer med folk runt om honom och med honom på olika sätt. Och det blev ju så att vi kom fram till dags dato att vi har en bok som är 160 sidor som vi tycker är ganska omfattande. Och präglar hans liv på ett, som vi tycker, ett bra sätt. Han var ju en visionär och kontaktskapare, fixare på alla sätt och vis. Jag har ett citat från en artikel med Karl Stenfeldt där. Han predikade själv ofta tesen att man inte får kontakter utan kontakter. Han var rätt fenomenal själv på detta området. Och man ska ändå tänka att under tiden han verkar som mest, så var det mest fast telefoni. Det var telex kunde man nå Danmark 56, 64 kunde man nå Europa. Och telefaxen kom igång på 70-talet. Mobilen på 80. Så man förstår ju att han har kajkat runt och tagit alla dessa kontakter. Han hade en kontaktbok som var som en bibel. Och det var helt otroligt att titta i den med både kommentarer och sånt om respektive. Så vi är glada att vi idag kan presentera den här boken. Och jag ska be det så att Lars Göran Skog, Lars Olle Andersson och Christer Lind, de har aldrig träffat Börje. De har bildat sig en uppfattning om honom på resans gång. Och jag skulle vilja att ni ser något kort hur ni har uppfattat den här boken. Ja, det har ju varit en fantastisk resa att få lära känna en person man aldrig har träffat genom att sitta och kolla stavning och meningsbyggnad. Sådana saker som man lärde sig i skolan en gång till, som man fick nytta av nu. Och sen samtidigt få jobba med de här personerna i relationen här som är inspirerande och otroligt. Vår teamledare här, Hasse Sjöström, han har en enorm energi och den sprider han vidare till oss alla. Och det har varit ett otroligt trevligt arbete. Ja, jag har ju inte heller som sagt träffat Börje Lantz. Jag hade väl en bild när jag kom in i det här för 3 år sedan som kulturläsare. Jag har hjälpt till med det här. Och hade en bild av en cigarrökande maffiabossliknande person. Och den bilden har väl delvis bekräftat, men samtidigt också kommit fram en helt annan bild också, en stor bild av en människa. Han började ju tidigt, han visste uppenbarligen vad han ville. Redan i skolan så tog han över ju och entledigade en skolfotograf eftersom han skötte, tog över det. Och sen fortsatte han ju som volontär och sen blev journalist och så har han ju till att det blev heter det, bordtennisföreningar, så det hände saker och ting också han kunde skriva om. Och tog tag i saker och ting. Och jag vet inte om han hade lyssnat till Per-Olof Ahl för Kappahl, som han kallas. Han sa ju en gång att om du vill framåt här i livet så var inte rädd för att trampa någon på tårna, för det är bara de som sitter stilla som blir trampade på tårna. Och så har han ju kämpat vidare och skaffat så många kontakter och så, men jag har också fått en bild av en människa som inte passar in riktigt med den här maffiabossen. Men han har haft att ta hand om alla de sina, och det han har ställt upp och startat med, det har han också tagit ansvar för på ett stort sätt. Till och med när hans skolfotografering hade en del bilder de gulna för ett år, och då såg han till och till nya kort och så vidare, så att han gjorde rätt för sig. Så det har varit en väldigt spännande person att lära känna. Ja, det jag kommer att tänka på är när han skulle introducera fotboll i USA och man skulle ha en pressträff och den var inbokad på Astoria. Och han tyckte att nej, vi ska ha den på klubb 21. För han tyckte som så att kommer det bara 200 så ser det väldigt ödsligt ut på Astoria.
men på klubb 21 är det inte ödsligt. Det är lite grann hans filosofi i ett nötskal. Han visste så här hur man skulle göra för att man skulle få effekt. På många olika sätt. Innan vi släpper in huvudredaktören Ken, så har vi faktiskt en väldigt bra TV-intervju som vi ska smälla iväg. Jag börjar nu. Ska man berätta samma sak här nu när jag har lagt dubbel så lång tid? På torsdag, då är det ju en stor dag. Då börjar fotbolls-VM i Brasilien utan Sverige. Men 1958, då var båda lagen med i VM-final i Stockholm. Dåtidens Neymar, eller vad man ska säga, var väl möjligen Pelé. Han var med och han avgjorde till Brasiliens fördel. Finalen slutade 5-2. Pelé gjorde två av målen på Råsunda. We come here with 70 years old and Brazil won the World Cup. This is something who I never forget. Always, you know, come in my memory. And also, if I don't think, always when I go any place of the world, you know, they talk about Pelé life, they show the goals, the final, they show the Stockholm, they show Gothenburg, and also they show the girls after the games, outside of the field. At this moment, I start to get everything who I got in my life. Mm. Och mannen som intervjuade honom i det här inslaget är Ken Olofsson. Välkommen! Tack så mycket. Och du, vi ska ju inte prata så mycket om Pelé egentligen, som någon som har haft mycket med Pelé att göra. Ja, han heter Börje Lands, född i Tomelilla i Skåne, östra Skåne. Och man kan säga om Börje Lands att han var nog den första agenten i den här branschen, som ju sen blev en stor industri. Idag har ju alla agenter, jag tror till och med journalister har det. Och han var långt före sin tid, han var ett affärsgeni. Han var smart, han var kreativ och han var fräck. Och det behövs i den branschen, tror jag. Och han var ju, han fick ju mycket med Brasilien att göra och Pelé. Mm. Han var målmedveten 1958, ja. Där. Du började plugga portugisiska. Ja visst, alltså, han var ju ett långt före sin tid. Och när VM 58 närmade sig så läste han just portugisiska för att kunna äta sig in i den branschen och i det landet. Han hade ju en synsk förmåga också, så att han förstod väl att Brasilien skulle vinna det här för första gången, och det gjorde de ju. Och det var ju Börje Lands lycka. Han tjänar mycket pengar på det. Mm. Hur såg man på Börje Lands då, hans ambitioner? Ja, det var ju en ny bransch, så att säga. Agentbranschen visste ju nästan ingen vad det var för någonting. Han var det också skumt liksom? Eller? Ja, han tog ju, han kallade sig, han fick ju smeknamnet 10%. Mr 10%. Idag är det väl Mr 40 och 50%. Men det är klart att han var ju businessman. Det var han redan i skolåldern och så, va. Så att, men jag tror det, alltså det fanns ju ingen granskning av sådant på den tiden, utan spelarna var glada för att... Jag tror vi måste se Börje Lands i hel... Alltså, mm-hmm. Du får en kameraspott alltså, på denna man för att förstå... Man kan ju inte tro att det är en kille från Tomelilla, va? Han ser ut som en sydamerikansk maffiaboss snarare. Och han hade ju naturligtvis sådana fasoner också. Alltså tjäna pengar, var fräck, han tog sig in överallt och så. Vi tar och tittar på ett klipp också för att verkligen få känna på Börje Lands. Ett klipp som är en intervju med Börje hemma i hans mansion i Portugal 1990 i året. Och så här bemöter han anklagelserna om att det han håller på med är bara en annan form av människohandel. Det är en ganska självklar verksamhet där. Jag är rådgivare till ett antal personer. Av dem är en hel del fotbollsspelare. Jag ger dem råd när de frågar mig och så vidare. Så jag tror nu att den frågan för att få ett bättre och ett värdefullare svar bör ställas till de här vännerna, som i det här fallet är spelarna. Framförallt när man kom ner hit och allting var nytt och så där, mycket saker som skulle ordnas, så var det Börje som, och hans fru ska man inte glömma heller, som hjälpte med allting.
Det är ganska enkelt. Jag gör ett arbete och det måste jag ta för. Inte ens på Sveriges TV jobbar man ju gratis. Den rökte man friskt. Jaha, det finns nästan inga bilder av Börje Lantz utan en partagas. Okay. Säger att han gjorde av med en meter om dagen? Ja, det tror jag säkert. Jonas Thern var ju en av dem som var väldigt glada för hans insats. Vad skulle du säga att han har betytt för fotbollens utveckling? När jag tänker sig Jonas Thern här så öppnar han ju dörren för Sven-Göran Eriksson i Benfica där han ju gick som en pojke i huset. Han kände ju presidenten där också naturligtvis. Så att han öppnade ju dörren för Svennis till den karriären han gjorde. Och han öppnar ju andra dörrar för väldigt många spelare och tränare. Idag är det ju så att alla är ju i den här branschen beroende av agenter. De är ju mer eller mindre seriösa. En del är väldigt seriösa, andra är väldigt oseriösa. Men både klubbar och spelare använder ju agenter. Och i det VM vi nu kommer att se så finns det ju inte en spelare på planen som inte har en agent. Mm. Det har ju 15-16-åringar idag. Mm. Och i den här intervjun från 1990 så pratar han också om hur det går till. Och han säger så, ja, men det handlar väl om att man umgås med andra som är lite grann så här. Och så kanske man föreslår jag har den här spelaren. Men Börje Lantz var ju väldigt social. Han visste ju vilka människor man skulle känna och ta sig in överallt. Han kom ju in överallt i Sovjet, i Argentina och han hade ju kontakter över hela världen. Han var ju mycket social och mycket skicklig, bara på språk. Så att han hade ju alla de korten på hand. Så att säga. Han gillade visst att testa vad folk gick för genom att ta ut dem på tennisbanan och se om de var rätt person att göra. Ja då, han testade det mesta. men var det den sociala kompetensen som var framgångsrik? Ah, jag tror det och ett mycket utvecklat affärssinne. Han var väldigt smart när det gällde att göra business. Alltså, man kan säga det var oseriöst och seriöst. En del var väl, det mesta var väl seriöst och kanske blev han till och med själv lurad ibland. Så att det där är ju en bransch med sina speciella. Men det var liksom en del av spelet. Han visste att han ibland... Han var ju en gambler och visste vad spelet handlade om, ja. Mm. Men han var ju skicklig i många år. Men en av de främsta bedrifterna måste väl varit att han hade egen gräddfil in till Kreml i Sovjet under det kallaste av kalla krig och lyckades... Han lyckades klä Leninstadion i Coca-Cola, ja, det är ju två svenskar som kunde åka till Sovjet under det kalla kriget utan pass. Och det var Sven Tumba och det var Börje Lantz. Och Börje Lantz gjorde ju den första reklamkuppen i tv långt före Jan Stenbeck var han ju i det avseendet. Och 1963 när Sovjet ville möta Brasilien som då hade vunnit VM en gång till och bad Börje Lantz att fixa matchen. Ja, det kostar ju. Ja, men kan ni lösa det? Ja, visst. Och så åkte han till Leninstadion. Så sa han, ta bort den här socialistreklamen ni har här så ska jag lösa det. Och samma dag rullade in 15 lastbilar med ett enda reklambudskap, Coca-Cola. Och detta sändes i det sändes i sovjetisk TV. Det var första direktsända matchen i sovjetisk TV. Men varför gick de med på det? Ja, de kunde inte klara ut det för att han gjorde detta 2 timmar innan matchen så gick ut och ställa in det. Men däremot så blev idrottsministern uppkallad till Kreml dagen efter och fick sparken. Alltså den sovjetiska idrottsministern? Ja, men Börje Lantz fick pengarna. Okay. Ja, han fick ju 10% som han skar emellan Coca-Cola och Sovjets ledarskikt. Men du, vad har hänt med agenterna sen Börje Lantz var en pionjär inom området? Ja, han till exempel var ju Pelés agent alltså, och tog hand om Pelé när han var 17 år i Sverige och blev denna världsstjärna. Och när då Pelé 1975 skulle köpas av New York Cosmos. Och det var en miljardär där som figurerade och Warner Brothers-mannen var chefen, han heter Boss förresten, han var också inblandad. Men Börje Lantz fick uppdraget att leta upp Pelé i Brasilien. Kissinger, den amerikanske utrikesministern, han ordnade visum på ett dygn. Börje Lantz, och då sa den här presidenten i New York Cosmos att Herr Lantz, kan ni, jag vill ha den bästa stjärnan och jag vill ha den mest karismatiska. Han ska vara lika karismatisk och skicklig som kvinnan bakom er.
Och då vänder sig Börje Lantz om och där sitter Barbra Streisand. Oj! Och så åkte Börje Lantz ner och hämtade upp Pelé och satte direktören på samma plats. Och jag har löst problemet. Har ni löst problemet? Men det är dyrt. Jag har inte bett om vad det kostar utan har ni löst. Jag, det mest karismatiska och skickligaste sitter bakom ryggen på er och där satt Pelé. Ja. Alltså, det säger ju någonting om hans enorma skicklighet. Och då var han unik. Och, men idag, när vi tittar på VM om 4 dagar, varenda spelare kommer ha en Börje Lantz bakom sig. Ja, alla har ju inte lika skickliga grejer. Nej, finns det någon som Börje Lantz då? Nej, som samma inte, genomslag? Liksom? Nej, det tycker inte jag. Han var ju mycket karismatisk också, det ser vi ju på bilderna. Mm. Och han var ju en stor personlighet. Tack så jättemycket Ken Olofsson för den tillbakablicken, mycket inspirerande sådan. Och strax ska vi träffa en man som det bara finns en av, nämligen Paul Svensson också. Just det. Tack så mycket. Jag ska inte visa långvarig för att det mesta är ju sagt. Men idag när man tittar på verksamheten, jag läste en rapport från FIFA nyligen, vad man omsätter i agentverksamheten bara inom deras region. Och det handlar om 73 miljarder idag. Det var ju lite andra siffror på Börje Lantz tid. Och det förekom ju inte någon granskning på den tiden heller. Idag är det ju också ganska lösligt. Så det är ju en vilda västernbransch. Men Börje klarade ekadollarna väldigt bra. En sak ska jag tillföra som jag tycker är lite intressant. Därför att alla kanske tror att det bara var fotboll som han sysslar med. Men det var det inte, det var ju fastigheter och det var olika businessgrejer i industrivärlden. Där han ju också hade fantastiska kontakter. Och jag ska dra en liten story som jag tycker är spännande. Och det var när Electrolux, lett under Hans Werthén på den tiden, ringde till Börje Lantz och frågade och sa att vi skulle gärna vilja förbättra våra affärer i Sovjetunionen. Och vi hör att alla hans har ett väldigt gott rykte där. Så skulle ni kunna hjälpa oss att liksom förbättra relationerna till ryssarna? Ja visst, har ju börjat utan att tveka. Och ja, hur lägger vi upp det här? Ja, vi ordnar en industrihöjdarna här i Sovjet. Och kan ni ordna en Dacia utanför Moskva eller i närheten av Moskva? Så kan vi ha vårt möte där. Och Werthén hängde på det och tyckte det här var en lysande idé. Han hade aldrig hört talas om Börje Lantz. Men han förstod ju att det var en man med stort inflytande på de här gubbarna. På något sätt att etablera nya relationer på det området. Och Electrolux ville expandera i Sovjet. Och de åker dit och i privatplan naturligtvis och landar i på Moskvas flygplats. Och det blir ju ett stort möte i Dacia med alla tillbehör som det var på den tiden, inklusive bastu på slutet. Och sen åker Börje, och det blir goda affärer så vet jag, förstod på Börje i alla fall. Och sen åker de tillbaka till Moskvas centrum där Hans Werthén skulle bo på natten för att han skulle på morgonen åka till Zürich och överlämna ett Wallenberg-stipendium. Så det var en viktig resa för honom. Ja, då tackar vi väl för det här, sa Werthén och Börje skilde sig åt och så vidare. Ja, jag klarar mig själv så det är inga problem. Men på morgonen 6:15 så ringer ju Börjes telefon på hotellet. Och då är det ju en förtvivlad Hans Werthén som skriker i telefonen: Börje, herr Lantz, ni måste hjälpa mig. Vad är det? Jag står på flygplatsen och ska åka till Zürich. Men de släpper inte ut mig. Släpper de inte ut dig? Nej, du måste komma hit. Du måste hjälpa mig. Och Börje sätter sig då i en taxi och åker ut till flygplatsen. Och det tar ju bara 5 minuter innan han får tag i chefen där, naturligtvis, som kommer ner till
till Börje Lantz och så säger Lantz, vad fan menar ni, det här är en av Sveriges största industrimän och ni släpper inte ut honom, han ska till Zürich. Jo, men vi har ju hans pass här. Och det är så här att om inte man har kommit in i Sovjetunionen så kan man inte komma ut. Man hade ju inte stämplat i passet och han kom in på VIP-platsen då. Och så att det visar bara något om Börje Lantz bredd. Den var väldigt stor på många planer. Och han erövrar ju så många människor genom sitt sätt att vara. Jag skulle vilja säga att jag har skrivit under min långa journalisttid om rätt många människor och skildrat om min politik och text och böcker och så. Men den här resan med Börje Lantz i den här boken, den saknar nog stycke i mitt liv. Han är en fullkomligt unik svensk. Ovanlig, karismatisk, en annorlunda svensk skulle jag säga, osvensk. Och det har varit väldigt, väldigt roligt. Och tack Idrottsmuseet för att vi fick chansen att göra den här boken. Och tack redaktionen som har jobbat med den. Och det har varit ett av de roligaste jobben som jag har sysslat med. Tack ska ni ha. Tack så mycket, Ken. Spännande. Nu ska vi fortsätta med att göra lite nedslag. Då tänkte jag att vi ska först prata lite med Birgitta, lillasyster. Du får sitta kvar om du vill eller så får du resa. Du får göra det som känns bäst. Ja, jag kan väl sitta ner. Först så här. Lite närmare. Hur minns, ja, så blir det jättebra. Hur minns du din storebror och är det något speciellt du vill dela med dig till oss idag? Ja, vilken storebror jag har haft. Det är ju otroligt. Han var 17 år när jag föddes. Och det var väl inte så populärt att få ett syskon när han var 17 år. Men han tog mig med på alla. Jag har varit med på många och träffat många av hans vänner. Och ja, sen när jag var hälsa på Börje och Bodil med Kaskais 1997. Och vilken gästfrihet. Då hade jag även min dotter med mig. Vilken gästfrihet vi fick. Vi bollades runt till alla vänner. Och, ja, fantastiskt. Det var alldeles för tidigt att han skulle gå bort. 20 år idag, 67 år gammal. Och min bror. Tack så mycket. Och det är klart, när det är 20 år sedan så skänker vi en extra tanke idag. Kerstin, systerdotter, som också gärna vill säga något om vi tvingar dig. Du jobbade nere och var barnflicka också i Portugal under ett års tid. Ja, det var jag. Vad är det för hisnande alltså, upplevelse? Jag skulle säga det som barn, var jag lite rädd för min mormor. Så. När jag tänkte på det, jag sa att han var väldigt osvensk, det var han. Han tog mycket plats. Jag var faktiskt rädd för honom. Men sen har jag träffat, jag har ju förstås träffat honom många gånger. Men det året jag fick ner i Portugal tillsammans med hela familjen Lantz. Det var ju faktiskt, jag ville egentligen inte åka ner, men det var min mamma som tyckte, mormors. Eller började stora syster då, att jag hade sabbatsår i gymnasiet, att jag skulle ner. Och jag följde med motvilligt. Och detta året blev ett fantastiskt år för mig. Jag lärde känna min morbror och att han var inte så farlig. Han tog sig under mina vingar verkligen. Och som Birgitta sa också, hela familjen Lantz hade en fantastisk gästfrihet och tog hand om alla som kom och hälsade på. Fotbollsspelare och släkt och vänner och ja. Det året jag var där nere har ju präglat mig jättemycket. Jag kom då från lilla Lorensborg i Malmö. Det var inte så lyxigt och flashigt. Jag kom ner och bodde med familjen där i
bland ambassader och kungar och jag vet inte vad vi hade för grannar där nere. Men och jag trivdes som fisken i vattnet, jag ville verkligen inte lämna Portugal. Jag var ju där ett år nere. Och, men det var faktiskt Börje Bolle som övertalade mig att åka hem och fortsätta och ta studenten. Så att det gjorde jag. Men jag har alltid älskat Portugal. Och det var fantastiskt att se den här intervjun med Börje. När jag såg honom så tänkte jag, gud alltså, vilken karisma, vilken personlighet min morbror hade. Och med cigarren, han såg ut som en sydamerikanare. Vi sa med en maffia med cigarren och whiskyglaset. Det var en av de första sakerna jag fick lära mig när jag kom ner. Jag hade varit i Portugal en vecka. Det var hur han ville ha sin whisky. Så mycket i glaset och det var lite vatten ungefär. Det är viktiga saker. Det var mycket, mycket viktigt, ja. Men jag fick lära mig dansa samba av honom efter hans många år i Portugal eller i Brasilien. Och var ute och åt på jättefina restauranger och fick uppleva så mycket om det året. Jag älskade honom och han älskade mig också. Det kände jag verkligen. Sen när jag skaffade pojkvänner ner så blev det inte lika populärt, tror jag. Men så är det. Han ville gärna rå om mig som en dotter. Jag tog ju hand om hans barn. Så att vi fick ju en väldigt nära relation. Jag har ju massor med minnen där nerifrån. Jag var ju inte särskilt fotbollsintresserad. Jag vågar knappt säga det här i dessa kretsar. Det är många som inte är fotboll. Är det det? Ja. Jag lärde känna honom liksom på ett annat sätt genom att vara släkt också. Men jag har ju ett väldigt starkt minne. Jag var ju med på rätt så mycket fotbollsmatcher där. Man fick ju sitta på VIP-läktaren och det var ju baren i fasen. Och det var Benfica som spelade. Jag vet inte om de spelade mot Sporting eller jag vet faktiskt inte vilket lag det var. Men det var en stor match för mycket uppståndelse och Hesebio var ju med och spelade. Och sen så tyckte Börje, du kan åka med honom till restaurangen. Nej, det vågar jag inte. Så pratade han med Hesebio och så kommer Hesebio fram till mig och tar mig om armen och liksom pratade då. Nu åker du med mig och jag fick åka med hans Porsche till restaurangen. Helt lycklig var jag. Och sen, jag förstod inte riktigt hur känd han var, för att när han gick runt om bilen sen och parkerade utanför restaurangen och öppnade dörren på mig och steg ut, så stod där en massa fotografer och paparazzi och fotade klick, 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 klick. Jag har tyvärr ingen bild kvar av det. Du har inte det? Nej, men det måste ju finnas någonstans. Vi får leta från idrottsbesök. Ja, jag får leta, ja. Så att det är väl just när det gäller det, ja. Men det var ett fantastiskt år och det har präglat mitt liv väldigt mycket. Och han lärde mig, tror jag, mycket att tro på sig själv. Att våga visa vem man är. Det tror jag han lärde mig mycket och det har hängt kvar liksom, i mitt liv. Sen var det så att han var ju min patient också. Han var tandvårdsfält. Och jag blev tandläkare och det var ju många år senare det här. Och han kom till vår klinik då, som jag och min man hade, och han var lite udda patient. Han hade whiskyflaskor med och sköljde whisky, inte i vatten. Och vi tyckte det var rätt okej, för att det är bakterier. All sprit är bakterier. Behandlingen föll väl ut. Ja, bra. Vilken whisky var det? Det var Chivas Regal. Ja, det var det. Vet vi det? Always. Nej, det är Tyskland Finish, ja. Okay. Ja, jag kan inte komma på något mer. Tack snälla. Vi ska fortsätta och nu ska vi vända oss till Eskil Åkesson. Barndomsvän, uppväxta på Nygatan i Tommelilla. Om du tar mikrofonen. Jag ska prata om det. Ja, håll dig väldigt nära. Jag har väldigt dålig röst, så att jag vet inte om ni förstår. Dessutom har jag varit gaggig, man kommer inte ihåg allting. Vi har ju upplevt så... Ta det du kommer ihåg. Vadå? Ja, Börje, jo. När vi var i skolan så imponerade han på ett sätt och jag hade hjälp av
han på tioårsdagen skulle man dricka mjölk. Det var något sjukdom som det var bra att dricka flaska mjölk. Och jag kunde inte dricka mjölk. Men han drack min och sin egen. Det var ju nämligen lite sant. Bra början. Tycka om whisky. Vi var ju tillsammans och lekte hela tiden. Vi bodde på samma gata. Men efter 10 år så flyttade mina föräldrar. Det var en brinnande krig, 42, till Piteå. Men jag åkte ner faktiskt och träffade Börje ett par gånger. Jag åkte tåg och träffade Börje och bodde hos honom. Hans pappa var ju den där tusen konstnär. Han hade djur, han hade trädgård och fruktodling och allt sånt där. Så där fick jag jobb. Och då kommer jag ihåg en gång i trevligt minne. Var det Kerstin eller du hette? Ja, Gitta. Det var Gitta, ja. Så var jag jultomte åt dem där nere och så kom jag in och skulle till Gitta. Ska tomten ha en syn? Alla som kom till Alfred och de fick en syn. Och då var det rätt kul minne och började han skattas aldrig. Hur gammal var du då? Ja, jag var väl 14-15 år. Ja, vi skulle bara kolla i åldern. Ja, sen så tog jag, blev så småningom lärare och vi skildes åt. Så jag jobbade i Västerås. Men sen kom han med anbud där för mig och han höll kontakt med hela tiden. Och så vi hade ett trevligt samarbete. Han var rätt duktig i sport, han hade bollsinne, han spelade tennis men han hade inte kroppen som jag menar, han hade konstslag, han tyckte om att slå en spin på bollen så att han studsade och studsade tillbaka över nätet, sådana grejer hade han. Men han var bra då i dubbel så vi fungerade bra, han höll på med det rätt länge. Ja, sen så kom han, jag blev lärare i matte, kemi i Västerås, men han kom och avbröt mina studier och inbjöd mig till ett samarbete. Och det kunde man inte säga nej ut och resa. Första uppgiften det var att jag skulle åka, han hade förberett att bjuda ett armeniskt landslag till USA och spela 5 matcher. Och jag skulle få åka med. Jag tyckte det var spännande och kul. Så jag åkte till London, han hade förberett det. Och där satt jag och väntade. Och Clive Toy satt där också. Och då skulle ryssarna komma och så skulle jag åka runt där med dem. Men de kom inte. Det var då kalla kriget så helt plötsligt så blev det inställt. Så fick jag åka ner och hade börjat ordnat ett ryskt lag som på, ofta ryska lag på turné i Spanien. 10 dagar så här och spela matcher. Och då kom jag ihåg särskilt en match där utanför Madrid. Och finalen mellan ryska laget Dynamo Moskva och det här spanska laget. De spelade ofta 4 lag i turnering och så. Och rätt stora pengar på spel. Men då i finalen så hände det följande att domaren blåste straffspark för det spanska laget. Och det var inte populärt bland ryssarna. Så han, jag kommer inte ihåg, hans ledare gick ut på plan och kallade in spelarna. Matchen började i Spanien klockan 10. Så det var framåt 11:30 som vi satt där i omklädningsrummet och de gick inte ut. Och ett jävla liv på publiken runt om. Men till slut så hittade Börje en bra lösning där. Hur tror ni att han gjorde? Domaren ville ju inte ändra på straffen.
Och men ryssarna ville inte vara med på en straff. Jo, de kom överens om att han skulle förlägga straffen, men han skulle lägga den utanför. Det var en bra start på samarbetet med början. Ja, du har ju någonstans i boken så beskriver du att det finns ingen som liknar honom i den manegen verkar. Kan du slutligen kommentera de orden? Det finns ingen som liknade honom i den manegen han verkade. Nej, det är inte vad du menar. Ja, det står i boken att du har sagt. Han hjälpte ju mig i min karriär. Jag spelade ju fotboll, men jag var inte så bra. Jag blev ju, men han gjorde mig bra i tidningarna. Va? Han lyfte upp mina kvaliteter. Så jag spelade ju faktiskt i HIF. Och det var en trevlig period faktiskt, men jag spelar mest i reservlagen. Men jag måste berätta en skoj. Första resan i flyg började jag gjorde för honom också, han som har rest så jäkla mycket. Då åkte vi till La Coruña, HIF var inbjudna där och spelade. Det var på Kalle Svensson, Sven-Ove Svensson, Gerard Andersson och de där spelarna. Och det var en härlig match. Då, det här var inte så mycket med början, men då Gerard Andersson, han var ju jätteduktig på att stoppa anfallet. Så den där spanske backen, han kom aldrig förbi honom för han var världsmästare på gripacking. De kom inte förbi honom. Då till slut så sparkade spanjoren honom i röven så att den sprack till Gerard Andersson. Och Gerard Andersson han fick bara sitta i baren hela resan. Jag ville ha det därför att Gerard är ju en HF, jag var med i HF också. Men nu var det frågan början. Ja, det var sånt som hände hela tiden och jag har hur mycket som helst att berätta, men Kanske ska låta bullen rulla vidare sen, så ta en historia till. Det blir lite som jag sa, man sitter vid lägerilden och så kommer det. Nej, han var början och otrolig och han hade hans sinne för språk och så. Han kunde klara sig i Ryssland, han klarade sig i Spanien, Portugal med deras eget språk, men på lite grann hade han liksom putsat till det. Han skulle säga att till exempel han är död, när man pratar om en rysk, så sa han dvar, han visste vad två. Dvar meter, och klick han ner. Han klarade sig alla där. Men vi skilde så åt vårt samarbete, så han satsade mer på det här med agent och fotbollsspelare. Det var bra för mig, för jag satsade på tips extra. Det är fint så. Det är olika. Han ville inte. Han var nog trött på mig också, tror jag. Tack så mycket. Vi ska rulla vidare. Han var ju journalist och han kom till tidningen Kvällsnytt här i Helsingborg. Sven Thulin, har vi honom här? Ja. Sportchef för tidningen Kvällsnytt i början av 90-talet. Hur var Börje som sportjournalist? Han var mycket driftig och upphetsig. Det var svårt att styra honom. Och han efterträdde mycket riktigt mig när jag tröttnade på boxning och sådana här dumheter. Det sägs att någonstans har han myntat att man får skapa nyheter själv, man får se till att det händer om det inte händer. Kan det vara så att han hittar att skapa nyheter själv? Det ligger mycket i det. Jag såg VM i Stockholm med honom och det var en upplevelse faktiskt. Jaha. I synnerhet finalen när Hamlin gick mot mål. Det är någon som såg det möjligen. Ja, med tyskarna. Han gick lite sakta mot mål. Ja, just det. Men det gick inte alls mot Tyskland. De blev ju världsmästare så vitt jag kommer ihåg. Men vi träffades i Stockholm sen för att hans fru och min fru skulle bli konstnärer i gudvars. Och det var lustigt att
han var väldigt tuff, även som lite mera mogen. Att min fru och den väninna, hon var dotter till biskopen i Skara. Oj, oj. Och då sa hon, din farsa, den artikeln han håller på med, det är ingen större nummer. Han var så det småfräck nästan. Men det var en rejäl människa på samma gång som han stor skojare. Tack så mycket! Vi ska fortsätta resan och Lasse Ahlberg hade mycket med Börje att göra. Och du också håller mikrofonen nära och fint där. Så det blir jättebra. Ja, jag och Roger Magnusson, vi hade varit i Brasilien i en vecka. Börje hade inte kommit ner. Och det var en match mellan Flamengo och Fluminense. Det var väl 130 000 personer på matchen. Och matchen hade väl varit i ett par minuter. Vi satt på huvudläktaren där journalister och tv-folk satt och särskilt inbjudna. Och i utredaren med matchen hade varit i 5-6 minuter. Så blev det ett sår och folk började resa sig upp. Och så tittar man upp där. Där stod Börje Lantz vitklädd i vit kostym och vit hatt och en cigarr i munnen. Och folket skrev Börje, Börje, Börje. Till och med matchen fick, vad heter den, stannade upp i ett par minuter. Vilket, det är ditt stora minne från den tiden. Du spelar tennis med honom. Ja, ja. Kom en dag kom där ett brev hem. Det var Börje som hade skrivit det och sa att jag är så jävla trött och jobbat hårt och sådant, så jag vill ta en månads semester och spela tennis. Så du kan väl låna ett kille som svarar på dig i en månad. Jag betalar hans lön. Men det var inte så lätt en hel månad jag skulle låna en kille. Så jag kunde låna i 14 dagar. Vi spelade i strandbaden och havsbaden och Båstad. Vi var med ett par matcher och ett par turnering. Men han var en mycket duktig spelare. Jag ska säga, det är i Brasilien och sådant. Där bodde vi ute i Copacabana. Där bodde Göran som är på den tiden. Han var ju vice ordförande i Flamengo. Och där kunde vi gå och äta på 3-4 restauranger och vi hade inte bett, vi bara sa Börje Lantz. Till och med där vi gick ner och badade och sådant, vi skulle ha en stol. Så sa vi Börje Lantz, gick med en stol. Tack så mycket Lasse. Kanske så man ska göra när man går och äter. Hasse Sjöström. Det är lika stor här. Jag tänker att då kan vi ta tråden och titta lite grann på samarbetet. Det som hände i Brasilien. Där han jobbade ihop med Gunnar Göransson och Thomas Junglander. Den är inbiten i Norrköping, så att vi har vår supporter. Som är här jämt och ständigt. Du är alltid lika välkommen. Har skrivit lite om detta i boken. Jämt och ständigt stämmer inte, men kanske 2 gånger om året. Det är jämt och ständigt. Jag är medlem av sällskapet här också. Ja, min bakgrund här nu är att jag har studerat idrottshistoria sedan jag var 10 år. Och jag, som sagt, har koppling till IFK Norrköping. Jag är specialist på IFK Norrköping, kan man säga. Och dessutom i det här sammanhanget så är jag specialist på Brasilien. Därför att jag jobbade på SAS från 1985 till 1993 och var under en tid ansvarig för SAS verksamhet i Brasilien. Och under den tiden så kom jag i kontakt med den svenska kolonin, väldigt många svenska företagsledare som fanns där nere, och de kom mycket väl ihåg Gunnar Göransson. Och Gunnar Göransson, det finns mycket att säga, han var läromästare till Börje Lantz. Utan Gunnar Göransson
Vi har olika uppfattningar om det, men utan kunna göra så tror jag inte att Börje Lantz hade blivit någon agent. Nu sticker jag ut huvudet här, men jag tror att det är så. Det är nämligen så här att Gunnar Göransson var vd på Facit i Brasilien från 1948. 1950, när Sverige spelade och blev bronsmedaljörer i VM i Brasilien, så var han en slags person som höll ihop allting där med. Han hade sin språkkunskap, han hade sin fotbollskunskap, han hade sin kunskap om Brasilien. Så att när man skulle bestämma vilket land som skulle få VM 1958, så var han mycket involverad och hade stora. Det fanns stor anledning till att Sverige fick VM 58 genom Gunnar Göransson. Det får man inte glömma bort. Han var alltså vd på Facit då. Och han var också jättefotbollsintresserad. Han hade spelat i IFK Norrköping 1937. IFK Norrköping låg inte i Allsvenskan det år, men han spelade där. Och sen blev han lärare. Och sen flyttade han till Peru. Och sen kom han till Brasilien. Och som sagt, som Lars-Erik sa förut, så blev han snabbt vice ordförande i Flamengo, som var den största klubben i Brasilien då. Han kunde inte bli ordförande, för det fick inte vara om det var utländsk medborgare. Det var bara därför. Men under hela 1951 redan började han med att med turnéer för olika lag till Europa och europeiska lag till Sydamerika. 1951 var den första gången han tog ett brasilianskt lag till Sverige. Det var Flamengo, och de kom till Norrköping och spelade mot IFK Norrköping. Så under hela 50-talet så jobbade han med det här ensam, parallellt med att han var bildad på Facit. Och en av hans stora samarbetspartner var i det här sammanhanget var flygbolagen. För att de här klubbarna var ju fattiga, de östeuropeiska klubbarna var fattiga, de svenska klubbarna var fattiga. Och hur tog man sig ner till Brasilien, eller hur tog man sig till Brasilien i Europa? Det var genom flygbolagens förtjänst att man fick gratisresor. Det var det han låg bakom där som det hände den mesta. Största möjligheterna för lagen att komma till Europa, eller för östeuropeiska lag att komma till Brasilien. För det var många östeuropeiska lag som var involverade också. Han hade väldigt mycket bra kontakter i Ryssland, som senare Börje Lantz fick tack vare honom, enligt min uppfattning. Och han var alltså oerhört betydelsefull. 1958, när Brasilien vann VM, så var han överledare för det brasilianska laget. Han visste allting om de svenska spelarna, medan svenska ledarna inte visste någonting om de brasilianska spelarna. Jag har fått lära mig av Nalle Aldén, som var lagledare, när han pratade med mig på 70-talet. Han sa att de visste ingenting om brassarna. De körde ju 4-2-4 uppställning också, som vi inte hade någon aning om. Och han visste om att i VM-finalen när Sverige spelade, så spelade Sverige med 3 skadade spelare. Kalle Svensson var av dem till ryggen. Ove Bergmark hade brutit en tå. Och Nisse Lidholm hade en skadad wrist. Lidholm kommer ihåg för att han gjorde 1-0 till Sverige. Men sen var han borta, han var inte med i matchen sen. Så hela mittfältet var öppet, och där kom då Pelé sen och fick fria länder och gjorde flera mål. Så att han står han inte. Dessutom såg han till att Nacka skolan blev utlånad av Jarma Santos, som inte hade spelat den ena match innan. Men tog in honom för att han skulle passa att ta hand om Nacka skolan. Sverige förlorade alltså med 5-2. Då, 1958, stod Gunnar Göransson på toppen, både som företagsledare i Facit och som fotbollsledare i Brasilien. När de kom hem efter VM så var han jättestor. Men då hade man också på Facit i Åtvidaberg, genom deras ordförande Gunnar Eriksson, krävt av Gunnar Göransson att han fick tona ner sin roll med agentverksamhet och driva det här med turnéer för fotbollslag. Och då passade Börje Lantz väldigt bra in, för han var på VM 58 i Stockholm, Börje Lantz, och fick kontakt med Gunnar Göransson. Och genom att Gunnar var tvungen att trappa ner sin verksamhet, man skulle öppna en fabrik för Facit i Brasilien 1959, vilket gjorde passade bra in att han fick hjälp. Och därefter så ledde samarbetet mellan de två, och sen successivt så tog Börje Lantz över verksamheten. Så jag anser att han har stor anledning till att han lyckades Börje Lantz senare var genom Gunnar Göransson. Jag ska bara säga en sak i samband med VM 58 här. Gunnar Göransson låg väldigt långt före sin tid. Det är brassarna som hade sitt läger på Hindås utanför Göteborg. Där fanns också det ryska laget, eller Sovjetunionen.
Sovjetunionen hade ingen kontakt med lokalbefolkningen. Brassarna hade väldigt fin kontakt med lokalbefolkningen. Och det byggde på att kunna göra så redan innan de åkte från Brasilien och redan de var i Sverige, hade genomgångar med spelarna hur de skulle uppträda i Sverige. Och det blev en oerhört fin relation mellan brassarna och mellan och svenska befolkningen utanför Hindås som fortsatte i många år efteråt. Och det var hans styrka att kunna göra så. Han var före sin tid där och det hade stor betydelse för hur Sverige och Brasilien kom närmare varandra. Och Sverige var ju oerhört populära i Brasilien efteråt. Och brassarna var ju oerhört populära i Sverige. Vi visste ju inte så mycket om Brasilien innan VM 58. Så det var enormt stor betydelse för många företag. Inte bara Facit, utan även Scania och andra företag. Ericsson blev stora i Brasilien den här tiden. Mycket tack vare att Brasilien och Sverige kom närmare varandra. Där har Gunnar Göransson gjort en stor insats. Tack så mycket. Vi har två små nedslag till och Masse Magnusson, vill du sitta kvar? Du väntar lite. Masse var ju en av landets bästa forwards som Börje tog ner till Benfica, vi kommer tillbaka till det. Men den kanske märkligaste historien i boken, det är historien om Erwin Sanchez och Roland Larsson. Idag är verksam i Malmö FF. Vi gör ingenting på kanten. Vill du berätta lite om den här märkliga historien? Ja, det är ju en mycket speciell historia, för hade jag inte träffat Hasse så hade nog ingen vetat om det nere i Lissabon. Det var ju så att jag startade fotbollstränare ganska tidigt, och 15-16 år, tog en massa kurser och så här, och åkte bland annat upp till Gota Cup och såg ett fantastiskt fotbollslag där från Bolivia som heter Torici, en akademi. När det sen visade sig att man kunde söka resestipendium och åka runt i Europa och världen och titta på fotboll, så gjorde jag det och ville åka till Santa Cruz, Bolivia. För jag har en lång historia, ganska kort, så träffade jag och såg en slutprodukt, alltså en seniorspelare som hade gått via den här akademin i Santa Cruz, och det var Erwin Sanchez. Och blev begejstrad i honom, tyckte han fantastisk, träffade honom och när han blev skilde sig så sa han att han hade en dröm. Det var den första brasilianska spelaren i Europa, i proffs. Det tog med mig hem och funderade, och precis som vi har sett här i inslag så fanns det två olika agenter och så på den tiden, men den agenten jag visste var Börjans. Så vi tog i hans adress, skickade ner ett brev och skrev om den här spelaren. Och en dag hemma i Svedala då, får man att knacka på dörren och få ett telegram. Intresserad, Börje, ring mig. Det är alltså innan internet och mobiltelefon. Men jag tog kontakt och jag ringde nästa klart och då tyckte han så här, är han så bra som du säger? Då började jag fundera, är det? Då har jag lagt igång någonting där. Hur som helst då, så tar man ut bland någon period och då helt plötsligt så sa han, nu får du komma här, nu kommer han. Och jag blev, jaha. Så jag tänkte, ja, så jag plyftar han under Benfica här, vi har ordnat allt, nu måste komma ner här. Och då finns Hasse där nere på plats redan. Så vi träffas. Vi får bo i Villa Tomelilla. Vi har en Amazon tror jag, som kör runt omkring. Och vi åker ut tillsammans och jämtar Erwin Sanchez på flygplatsen i Lissabon. Och allt detta beskrivs lite grann i den här boken då. Och han skrev så småningom ett kontrakt med Benfica. Jag har spelat i Benfica, Boa Vista i Portugal, förbundskapten för Bolivia, har spelat VM 94, så att jag är jätteglad för Erwins skull. Idag har vi ingen kontakt egentligen, lite på Facebook. Jag kan ingen spanska, han kan ingen engelska. Så att vi har inte pratat med varandra sen vi träffades nere i Portugal. Så att där har du stående lite komprimerad form. Vi ska läsa mer om den i boken. Är det någon som... Ska vi avsluta med den här lilla odysséen i Börje Lands liv med Mats. Svårt.
Men det är så här att börja. Förlåt. Jag ska försöka samla mig. Balans betyder att ha stort i mitt liv. Jag glömmer aldrig den landskamp. Jag hade varit proffs i Schweiz 85-86, kom hem. Gjorde rätt så bra 86 i MFF. Jag blev SM-guld 86. Tyckte jag var på toppen av min karriär. Jag var 87. Jag var nere i Schweiz och gift oss. Och på den tiden var vi inte proffs i Sverige. Det fanns inga proffs. Jag jobbade på fotan i Malmö. Så fick jag tillbaka jobbet när jag kom hem. Och detta är sommaren 87. Så kommer hem från Schweiz. Vi ska få en fin lägenhet på Engelbrektsgatan. Bombat in på våren. Fått en agent som heter Börje Lantz. Träffade han på en landskamp och så på den vägen med han frågade oss. Det här med minst 10% det stämmer. Han tog 10% på allt han hade fixat till mig. Men hade jag något själv så ville han inte ha något. Men den dagen han ta kontakt med mig, det är faktiskt att jag glömmer aldrig mina svärföräldrar när jag satt upp gardiner i vår lägenhet på Engelbrektsgatan. När Börje var i Malmö så bodde han alltid på Savoy, ett speciellt rum också. Och det är i lägenheten och han ringer mig och säger att jag sitter på Savoy, du får komma hit här. Och när du har satt här så gör man det. Så jag tog en promenad där, det är 200 meter ungefär. 300 meter. Och tänkte, vad har jag nu gjort? Är det någonting som jag inte har gjort? Så, men då sitter han där och säger att jag sitter här med Benfica i telefonen som jag trodde att han skojar med. Och de vill att du ska komma att spela där. Och då jag har varit med Malmö och tittat på Benfica många gånger med träningsläger. Och liksom, för mig var det en utopi att hamna i Benfica. Men, och vi skulle ha barn i november. Och det var lite sådär att... Men han hade ett stort hjärta i början. Han sa en grej till mig att gå hem och prata med mig, min dåvarande hustru. Och när jag kommer hem där och berättar detta så säger hon så här en grej. Det är klart vi ska åka. Jag har ett krav, det är att jag föder hemma. Så där börjar min fotbollskarriär egentligen. Och det var inte så lätt att komma dit, men början han var inte bara agent, han blev min som min far. Alltså. När jag åkte ner där så visste jag precis vad alla spelare hette. Jag visste hela han berätt allting, allt vad som kommer att hända när vi kommer med. Ebbe Skogdahl som var tränare och dansk, som även var hans agent. Så och sen så att komma ner där till Benfica, det är liksom, och det var inte så himla lätt. Men som vanligt så tar han alltid med sina spelare att bo. Jag började, mitt boende blev Lilla Tommelilla första tiden, eftersom min jag åkte ner själv. Så jag bodde faktiskt i Vimla Tommelilla första tiden där. Och till slut kan man säga så här att 5 år i Benfica
Början, alla vet att Börje Lantz var i Benfica. Jag har roliga historier, men jag skulle kunna stå här och prata. Men Börje var en av de bästa som hänt i mitt liv. Och det är att ni kan inte förstå hela den familjen. Att jag gick ifrån innan så är det liksom, det är 20 år sedan, Börje. Jag ska bli jätteglad att få träffa det här. Men Börje Lantz, han var en agent som tog hand om spelarna, lärde dem. Han sa till att jag lärde mig portugisiska. Han hade en väninna som hade bott i Portugal och var lärare som jag var. Jag skulle dit 4 dagar efter träningarna, skickade han dit mig där. 1st året när Natalie skulle föda så fick jag ledigt 3 dagar. Och sen så, detta är ju november, och då hände det inget. Sen åkte jag ner, så när jag landat så hade såklart Natalie fötts. Och sen efter så kom jag hem en dag och fick se henne. Sen kunde jag inte vara med. Jag hade fått en lägenhet då som började fixat. Så jag bodde själv. Så man sa att jag inte mådde bra, så jag flyttade hem till Villa Atalanta då. Som de hade hänat i. Så jag har bott hos dem när jag inte mått bra. Och sen är det så här att efter 1 år så... jag vet inte om någon som har sett min DVD. Så det ser jag faktiskt en intervju med SVT var nere och tittade på mig. Eftersom alla tyckte inte Portugal var en liga. SVT var med en gång, vi spelade mot Sporting hemma i Darwin med 120 000 på läktaren. Jag gjorde 2 mål och sen har de en intervju med Börje Lantz som vanligt så pratade han var ju speciell, han hade en speciell ton i sitt pratande allt. För då var det så här att Barcelona, Everton och Norras var ute efter att köpa Magnusson, som jag heter, och så säger han så här att nej, det går inte för att fansen hade inte accepterat att de så började. Jag tänker på Ekström, Johnny Ekström hade han också. Han åkte till Empoli, trivdes inte, var ensam där. Bodil och Börje åker med och bo hos Johnny Ekström i 3-4 månader för att han ska ha det bra och komma in i livet. Så Börje Lantz är det nog den person som i min, han och Roy Hodgson är nog den som har, sen har jag Höga Borg. Jag tackar för mycket också. Men framförallt i och med att jag blev så bra. Jag var faktiskt Europas bästa fotbollsspelare i 5 år. En av de bästa forwards i Europa i 5 år. Och det är lite Börjes förtjänst. Jag hade inte Börje tagit den promenaden. Vi har tagit den promenaden till Savoy. Och sen var det så här. Han ville ha många isbitar i whisky också. Tack så mycket. Och så tackar vi så mycket och ger en varm applåd tycker jag till Börje Lantz.